Så mina damer och herrar, Bok Norrbotten Arena, det här är ingen vanlig lördag. I Stockholm så kallar de det här för Nobeldagen, men här i Luleå vet ni, det är Sandströmdagen idag. Vi ska hylla en av klubbens verkliga legendarer ikväll, och för att göra det riktigt ordentligt ska vi ta hjälp av några andra Luleå hockeylegendarer. Välkommen in, nummer 4, Stefan Skuggan Nilsson. Välkommen in, nummer 12, Johan Strömvall. Och välkommen in, nummer 28, Roger Åkerström. Och nu ska vi se på en liten film. Då ska jag lämna över ordet till Luleå Hockeys styrelseordförande Anders Olofsson,
som ska läsa motiveringen. Några av oss minns dragskottet. Andra minns det självuppoffrande spelet där du täckte, tacklade och gjorde allt som var fysiskt möjligt för att vinna. Alla minns ditt ödmjuka ledarskap, att du ledde via hur du själv spelade, hur du kämpade och att du aldrig ställde ditt eget ego framför lagets bästa. 1047 matcher i högsta serien, 895 av dem i Luleås tröja. Ja, du vann European Trophy och Champions Hockey League med Luleå Hockey. Men än viktigare var att du vann fansens hjärtan 17 säsonger med Jan Allan Sandström på blå. Det sjunger de fortfarande om på stå. Janne, vi i Luleå Hockey är oerhört tacksamma och stolta över att få fira dig här ikväll. En kväll där vi officiellt slår fast att du är en sann Luleå Hockey-legendar. Stort tack, Janne. Och då, mina damer och herrar, är det dags för nummer 7, Janne Sandströms tröja, att hissas till arenans tak. Så på Norrbotten Arena vill Janne Sandström säga någonting till er. Jag kan säga att det var en oerhört känslosam dag idag. Så jag kommer läsa innan till. Först vill jag tacka för alla fina hälsningar jag har fått ta emot de senaste veckorna. Oerhört fina ord från fina människor. Tack. Tack Luleå Hockey för att jag fått vara en del av den här föreningen under så många år av mitt liv, av min karriär. Tack alla spelare, tränare, ledare, kansli, funktionärer, alla runt laget som jag haft förmånen att lära känna under dessa år. Självklart tack till min familj. För att ni är här idag och för allt ni har gjort under dessa år. Alla barn, Maria, mina systrar, mamma och pappa.
Tack Luleåfans för allt. Jag är evigt tacksam för all kärlek jag fått genom åren och fortfarande får. Tack för allt ni har gjort och allt ni gör. Jag älskar er. Då vill jag fram från Luleå Hockey Oskar Engsund. Och från Malmö, Emil Sylvegård, så ska Janne Sandström förrätta ett rituellt nedsläpp. Så mina damer och herrar, kvällen har bara börjat, Janne Sandströms kväll. Nu blir det hockeymatch.